I det här avsnittet behandlas vindkraftens livscykel och miljöfrågor av Aki Suokko och Kari Saarinen. Enligt urbana legender förbrukar tillverkningen av ett vindkraftverk så mycket energi att vindkraftverket inte hinner återproducera den innan det tas ur bruk. Det här stämmer inte. Olika undersökningar visar att vindkraftverkets faktor för energiåterbetalning skulle vara över 10. Det här förhållandet kallas ofta ROI eller ROEI-tal. Också vid goda vindförhållanden kan det här talet vara 10-20 gånger. Många forskare har kommit fram till att det moderna samhället kräver ett ROI-värde mellan 5 och 15 för att ge en fungerande genomsnittlig energiproduktion. Det som är viktigt att beakta med de här mätarna är att de är ofullständiga. Enskilda mätare är aldrig tillräckligt bra för att man ska kunna dra slutsatser om kvaliteten hos en energiform eller energiinvestering. Det kan till exempel variera hur lång återbetalningstiden är för energin, så man måste använda flera mätare. Vissa mätare kan också vara subjektiva. ROEI-talet som beräknas för vindkraftverk beror kanske också på hur bra platsen som vindkraftverket ska byggas på ur vindsynpunkt. Och vad som räknas som energisatsningar och inbördes jämförelser mellan olika energisatsningar varierar också. Systemgränser kan dras på många olika sätt, vilket gör det svårt att jämföra resultaten från olika undersökningar. Man ska alltså inte förlita sig på en enda enskild undersökning utan samla resultat från tillräckligt många olika undersökningar. El från vindkraftverk är energimässigt en god investering när det kan användas direkt. Men vad händer om en stor del av elen skulle kunna lagras för tider när det inte blåser? Att lagra el producerad med vindkraft, till exempel i ackumulatorer, är inte särskilt kostnadseffektivt. Ackumulatorer är dyra och tillverkningen förbrukar mycket energi. Dessutom skulle man behöva byta ackumulatorerna flera gånger under vindkraftverkets livstid. Tatu Kulla arbetar på Fortum med bland annat ackumulatorverksamhet och han har i Fortums energiblogg ställt frågor om utmaningarna med lagring i ackumulatorer och diskuterar om man kunde utjämna elproduktion och förbrukning med sådana ackumulatorer. Han konstaterar att det kan fungera på vissa platser men inte har någon betydande roll för att utjämna elproduktionen och förbrukningen i större skala. En länk till artikeln finns här i videon. Man kunde också tänka sig att om det finns överskott av vindkraft i nätet så skulle en del vindel användas för produktion av syntetiska kolväten. På det sättet kunde man i kemiska bindningar lagra kemisk energi. Man har undersökt att vindel kan omvandlas till kemisk energi i kolväten med en verkningsgrad på 60%. Om man antar att man utvinner energi med 40% verkningsgrad så slutar man på 24% av den ursprungliga vindelen som kan återproduceras. Trots det så hade ROEI-talet sjunkit i så fall en hel del. Om vi antar att det från början är 15 så sjunker det till under 4 om man lagrar och producerar el i kolväte kemiskt. Bränslecelltekniken kan höja elektricitetsutbyte från kolväten och då skulle ROEI-talet öka avsevärt. Men för tillfället är bränslecellerna ännu långt ifrån kommersiellt gångbara. Det kanske blir förändringar här i framtiden. Man kunde också producera kolväten för att ersätta trafikbränslen då verkningsgraden förbättras betydligt och konverteringsförlusterna minskar. Generellt sett är det svårt att ersätta dagens trafikbränslen men nu kunde man med ren el producera kolväten för trafiken.
Utmaningen är dock att veteproduktion med el kräver dyra investeringar och anläggningar med många drifttimmar per år för att minska enhetskostnaderna. Varierande förnybar energi ger inte så många drifttimmar per år att man uppnår tillräckligt förmånliga kostnader. En hybridlösning kunde vara att komplettera vindelen med vatten- eller kärnkraft till veteproduktionsanläggningar vid behov. Hanteringen av vätgas är också komplicerad och riskfylld, särskilt i fordonstrafik. Med pumpkraftverk som buffertlager uppnår man avsevärt högre verkningsgrad som reglerkraft, men pumpkraftverk kan endast byggas på vissa platser och med begränsad effekt eftersom det kräver både höjdskillnad och en viss vattenvolym. Buller från vindkraftverk kan klassificeras på olika sätt. Ofta delar man in buller i aerodynamiskt buller från rotorbladen och maskinrumsbuller, det vill säga mekaniskt buller från maskinrummet. Ljudet som uppstår i rotorns blad låter ofta visslande eller brusande. Det här aerodynamiska bullret uppstår när luftflödet träffar bladet och det uppstår friktion mellan luften och bladet som gör att luftskikten rör sig med olika hastighet. Det aerodynamiska bullret kan påverkas vid planeringen av rotorn och bladet. Bladet kan utformas eller vinkeln justeras så att bullret minskar. Man kan också påverka rotorns rotationshastighet. I slutet av 1900-talet var vindkraftverkens buller betydligt större än idag. Man har också velat minska det aerodynamiska bullret för att det leder till förbättrad verkningsgrad. Det uppstår amplitudmodulering i det aerodynamiska bullret som speciellt märks när bladet passerar tornet och det uppstår ett luftskikt mellan bladet och tornet som pressas ihop. Den största enskilda mekaniska bullerkällan är nästan uteslutande växlarna. Det mekaniska bullret är ofta mycket lägre än det aerodynamiska bullret och kan påverkas genom effektiv ljudisolering av maskinrummet. Moderna vindkraftverk har för det mesta tre blad. Varför inte ett, två eller fyra? Anledningen ligger i fysiken bakom rotationsrörelsen och historiken bakom utnyttjande av vindenergi. Bladens rotationseffekt i ett vindkraftverk beror på rotorns rotationshastighet och vridmoment. Rotorns vridmoment blir större ju större area rotorbladet har i förhållande till bladens rotationsarea. Traditionella väderkvarnar som man malde spannmål med hade låg hastighet, stor rotorarea och stort vridmoment för att rotera tunga kvarnstenar. Bladen roterade långsamt på grund av det stora vridmomentet och den stora rotorarean. I moderna vindkraftverk behövs inget stort vridmoment, istället en hög rotationshastighet till fördel för elproduktionen. Därför är förhållandet mellan bladens yta och rotorns rotationsarea bara några procent. Rotorn roterar alltså snabbt. Verkningsgraden ökar ju fler blad rotorn har till en viss gräns. Om man enbart tänker på verkningsgraden är en rotormodell med fyra blad effektivare än en med tre blad. Men verkningsgradens tillväxt som det fjärde bladet skulle ge är inte värd kostnaden, eftersom bladtillverkningen är relativt dyr. Nå, ett eller två blad används inte på grund av att det uppstår stora belastningar på bladen när rotationsaxeln riktas vinkelrätt i förhållande till vinden. I modeller med tre blad försvinner största delen av belastningarna och därmed är modell med tre blad den optimala kostnadseffektiva lösningen. En del anser också att modellen med tre blad är visuellt mer balanserad än modeller med två eller fyra blad, vilka vissa vindgeneratortillverkare också utnyttjar i marknadsföringen. Eftersom vindkraftverk inte med nämnvärd grad producerar högfrekvent ultraljud så fokuserar diskussionen på infraljud med låg frekvens. Människan hör normalt inte ljud under 20 Hz frekvens förrän ljudtrycket är så högt att hörseltröskeln överskrids. Ljud vid en frekvens på 20 Hz har en hörseltröskel på genomsnitt 79 decibel
vid 100 Hz 27 decibel och vid 200 Hz 14 decibel. I laboratoriemiljö uppfattar personer med normal hörsel ljud vid frekvenser på några få hertz om ljudtrycksnivån är tillräckligt hög. Men en sån här hörseltröskel definierad i laboratorium kan inte tillämpas för att bedöma bakgrundsbrus. Olika bakgrundsljud uppträder alltid tillsammans och det sammanlagda bakgrundsbruset kan täcka mer än en enskild ljudkälla. Vid cirka 16 Hz försvinner uppfattningen av tonhöjd eller tonalitet och under 10 Hz omvandlas förnimmelsen till en känsla av tryck i trumhinnan och periodiserade impulser. Vindkraftverken producerar huvudsakligen aerodynamiskt bredbandsljud från bladen och luftflöde. Ljudets uttrycksnivå och frekvensfördelning varierar mycket och beror bland annat på turbinens storlek och utformning, rotorns rotationshastighet och generatorns belastning. Också vindhastighet och eventuell turbulens påverkar infraljudets uttrycksnivå och frekvensfördelning. Den allmänna uppfattningen är framförallt moderna motvindsturbiner producerar infraljud med så låga uttrycksnivåer att ljudet inte uppfattas ens på korta avstånd. I äldre medvindsturbiner så producerades infraljud med hög uttrycksnivå som kan vara en av anledningarna till att vindturbinerna haft dåligt rykte. Man har i flera undersökningar undersökt ljud från vindkraftverk och observationerna visar att de uttrycksnivåer för infraljud som produceras vanligen ligger under hörseltröskeln. Det finns inga internationella gränsvärden för infraljud eller lågfrekventa ljud från vindkraftverk ur hälsosynpunkt. Buller är en allmän stressfaktor som också kan leda till hälsoproblem, liksom både fysiologisk och psykisk stress. Det finns hittills väldigt lite forskning kring hälso- och välfärdseffekter av lågfrekvent buller. Det är mera fråga om en upplevd störning. FNs klimatpanel IPCC har sammanställt en översikt över elproduktionens koldioxidutsläpp enligt vilken typ av produktion man använder. Som det framgår av bilden är vindkraft och kärnkraft de allra renaste elproduktionsformerna både på land och till havs om man jämför CO2-utsläppen under hela livscykeln. Vindkraftverk på land eller till havs ger bara 11-12 gram koldioxid per producerad kilowattimme el under kraftverkets livscykel. Biomassa ger utsläpp som är mer än 20 gånger så stora och fossila bränslen ligger i en klass för sig. Man bör också beakta att koldioxidutsläppen kan sjunka ytterligare i takt med att energisystemen renas. Till exempel metaller som behövs till vindkraftverket kan produceras med ren energi och då minskar vindkraftverkets totala livscykels koldioxidutsläpp. Man kan också återvinna vindkraftverkets delar effektivt. Grunden för vindkraftverket och vägar som anläggs för att bygga och underhålla kraftverket kan också användas efter att vindkraftverket har slutat sin livscykel. Koldioxidutsläpp är en lika betydande fråga som kostnaden för energiåterbetalning för vindkraftverk under dess livscykel. Ser man till de här mätarna så är vindkraft en av de allra bästa energiformen. Förutom tillväxt inom förnybar energi pågår andra megatrender av vilka en viktig är urbaniseringen. I tabellen till vänster specificeras olika energiformers effektdensitet. Det här innebär hur stor effekt varje energiform har per kvadratmeter. Ju större effektdensitet desto mindre reserverad area behövs för den här energiformen. Det är en viktig fråga eftersom mänskligheten enligt många bedömningar redan utnyttjar en alltför stor del av den jordyta som inte täcks av is. En annan tråkig verklighet är att fossila bränslen och kärnkraft är i sin egen klass vad gäller effektdensitet, medan till exempel vindkraft behöver en större area för att producera samma effekt.
FNs bedömning säger att befolkningen ökar från 7,5 miljarder till 9 eller till och med 11 miljarder det här millenniet. Samtidigt börjar en större del av världens befolkning bo i städer där densiteten för energiförbrukning är ganska stor. Redan före år 2010 beräknades att det för första gången i mänsklighetens historia bodde fler människor i städer än på landsbygden. Över 2/3 av mänskligheten uppskattas att bo i städer 2050 då miljarder människor flyttar från landsbygd till städer. I städerna förbrukas vanligen energi på 100-1000 watt per kvadratmeter, som innebär att varje kvadratmeter av staden behöver flera kvadratkilometer av områden som inte är stadsmiljö om sol- och vindkraften ska ha en central roll i framtiden. Det finns arealer i städerna som kan byggas ut för energiproduktion, men inte så mycket att sol- och vindkraft skulle göra städerna självförsörjande gällande energiförbrukningen. Det måste finnas tillräckligt plats för naturens mångfald samtidigt som den areal som krävs för matproduktion måste växa i framtiden. Antalet människor ökar samtidigt som konsumtionsvanorna hos människorna som flyttar till städer tyder på att man äter mer kött. Det kan hända att man i vissa fall blir tvungen att välja till exempel mellan köttproduktion och förnybar energiproduktion om man vill bevara en rimlig mångfald i naturen.